Sådär, nu är det så en strålande dag här i Cusco, eller utanför Cusco. Vi är på väg upp till Machu Picchu via The Jungle Tour Trek eller någonting sånt. Och vi har ett fantastiskt vackert väder. Vi har många som åker med oss på resan här, en grupp av 7 stycken olika nationaliteter som kommer genom sällskap för att börja dagen med att åka skidor, tänkte jag, men cyklar. Ja, nu har vi kommit större delen av resan här och det har varit tyvärr regn nästan hela vägen, så det har varit skitblött och halt. Det är flera som har kört kull och kraschat in i diket här, men de är good sport och hoppningar. Ny dag, nya möjligheter. Som ni märkte så hade vi igår en hel del regn när vi åkte cykel. Det resulterade i några kullåkningar och sådär och några som blev väldigt blöta. Men idag så är det betydligt mycket bättre väder och vi är laddade för en ganska lång promenad idag. Vi ska gå 7-8 timmar, pratar guiden om. Och det är ett fantastiskt landskap som vi ska ta oss fram här. Vi ska inte gå så mycket uppåt idag. Men lite grann blir det. Jag ska mest bara ha det skönt. Just! Like insect weaponing almost. Be that much? Like, how long does a usual man work? Ja, nu är vi ganska högt, så jag måste villigt erkänna att jag tycker det här är läskigt. I don't like this. In Kantan, they had like two kinds of the types of dogs. And two types of pads. The first one called it In Kantan. You like it? Yeah, man, very much. Que el mundo nos aleje, nuestro amor no morirá. Mis caricias quedarán impregnadas en tu piel. God morgon, god morgon. Nu är det en ny dag igen och idag så har gruppen delat på sig. Några kommer att gå i 6 timmar för att ta sig till en kraftstation och vidare till nästa stad. Medan några av oss kommer göra linbaneresor här. Vi kommer åka på 6 stycken linbanor högt upp i
i luften här och få lite adrenalinkick på spelet här. Så häng med på resan nu. Ja, det är inte så att man spar krafter på åka linbanan istället för att gå 3 timmar. Det här var jobbigt. Eller hur? Christ. Busco la felicidad. Voy camino tras tus pasos. My family. Now from here we have to go like 3 hours until to Aguascalientes. Going for this way, for the rail way, all flat. Så där, nu har vi gått halvtimme tre kvart efter att vi åt mat. Och det är ända dit upp vi ska, inte idag, men imorgon. Och det är brant, men som tur är så ska vi inte gå där utan vi ska gå runt. Och vi har ett par timmar kvar att gå här på järnvägen för att ta oss runt. Jag har gått i 40 minuter, bara trappsteg, svettas jättemycket och det, ja, det är jobbigt. De öppnar Machu Picchu om 20 minuter, men det är gärna stå vid porten. Det gick, det var på 58 minuter, 2 minuter innan de vi ska öppna entrén där uppe. Jajamensan, nu är det gjort. Check.